Vakna med The Voice, live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop. Så gör vi ståuppkomiker av dem. Vi börjar från grunden, vi åker hem till dem, gör så här hemma hos reportage, skriver ner alla barndomstrauma, vad är dina sämsta sidor och sådär. Kartlägger liksom, det är en stor del av programmet, lära känna människan. Och sen skriver vi skämt tillsammans och i slutet av programmet får de framföra sin första stand-up-akt inför en fullsatt teater. Och hur lång är den här akten? Så de deras i verkligheten så är det någonstans mellan 5 och 10 minuter, lite beroende på. Okej. Och hur lång förberedelse har de på det då? Är det en vecka, två? Ja, det har faktiskt varit lite olika, men i grunden en vecka. En vecka. Så har man en vecka på sig. Hur har ni valt personerna som ska vara med? Vi har försökt sätta ihop liksom ett roligt gäng. Men sen handlar det också, vi har ju gått stenhårt på att de ska ju verkligen vilja. Det ska vara deras dröm liksom, att testa det här. Mm. För det här är ju väldigt mycket ett program om människor som gör grejer som de egentligen inte vågar. Alltså Hanna Graf är fruktansvärt rädd att stå på en scen och prata. Hon tycker det är skitläskigt. Överhuvudtaget, hon har scenskräck liksom. Men fem minuter nytt ståuppmaterial på en vecka, det är ju, det vet ju du, det är inte som alla som knackar ur sig det alltså. Nej, för fan, så är det ju. Det är ju supersvårt. Ja, det är det, men det har gått otroligt bra. Det är ju väldigt begåvade människor så här. Högpresterande människor i största allmänhet som har tagit uppgiften på väldigt stort allvar. Sen går det ju bättre för vissa än för andra, så är det. Men vi har Hanna då uppe i vårt minne färskt, så tänkte jag att vi kollar bara på en liten skvätt. Vi har ett klipp från kvällens program helt enkelt. Ja. Kul. Hej, Hanna Graf heter jag. Jag kan mötas av ganska mycket fördomar. Det är silikonpattar, bedagad nakenmodell och faller för fel killar, lyxhustru som bara lever på sin mans pengar. Men det är faktiskt inte fördomar. Det stämmer helt till fullt och procent. På Magdalena Graf. Snygg vändning. Lite vändning där. Burn på syrran. Var det du som har skrivit det eller? Nej, det var Hanna är en av de deltagarna som har skrivit grejer som jag inte har pillat i alls. Okay. Där hon har sagt så här: det här är en skiss liksom på ett skämt. Nej, det är ett färdigt skämt. Du ska dra det precis så. Hon har en enorm inneboende komisk timing. Men när man gör ett vanligt stand-up-program, då klipper man ju bort när det går dåligt. Så här, Stockholm Live, man tar ut 5 minuter roligt. Här tar ni med när det går åt helvete? Saken är att det kan faktiskt aldrig riktigt gå åt helvete. För dealen med publiken är så här: kolla, den här människan testar någonting som den här människan tycker är jävligt läskigt. Glenn Hussein tycker det är skitjobbigt att göra det här. Och då blir det att man stöttar honom och så är det kul. Det blir en rolig grej. Det är som att hoppa tandem upp med fallskärmen liksom. Det finns inte det här. Det finns bombandet. Publiken finns vill dem väl. Exakt, så är det. Och dessutom ingen förlorar. Utan den som ställer sig på en scen och pratar inför människor på det där sättet, spelar fan ingen roll om det går bra eller dåligt. Utan de har gjort det. Och det är man röstar inte och går vidare. Publiken röstar om vem som var roligast. Så är det. Och det som har kännetecknat nästan alla programmen är ju att det blir väldigt jämnt. För publiken vill så himla gärna båda. Det här är Vakna med The Voice, live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop.